Sedan då i nästa uppgift så ska jag skriva ett då förenklat uttryck för arian. Och då utgår jag från samma figur som jag ritade i A-uppgiften. Och som jag sa då tidigare så är det otroligt viktigt att rita figur. För det underlättar för jättemycket när uppgifterna blir lite svårare. Så rita figur och utnyttja den. Så i B här då, arian. Så skriver jag A är lika med arean, det är detsamma som basen gånger höjden. Alltså den sidan multiplicerat med den sidan. Och då börjar jag med att multiplicera med den sidan. Så jag skriver x multiplicerat med allt det här. Och då skriver jag det inom parentes. X plus 130. Sådär. Det här x:et kan jag multiplicera in i parentesen. Så jag skriver då x gånger där och x gånger där. Så får jag x gånger x. Det kan skrivas som x upphöjt till 2 x kvadrat. Och så sen x gånger 130. Det blir 130x. Där har jag uttrycket för arean.